heter John Tornblad och jag kommer regissera Lasse och Ingas grotta med arbetsnamnet. Min relation till Lasse och Ingas grotta började egentligen när jag förstod att han hade byggt den här grottan. Sen har det liksom den fascinationen byggts på när jag liksom lärde känna mer om de karaktärerna och hur olika de var. Så den är väl lite tvådelad skulle man kunna säga. Liksom en fascination, det här med att de bröt sig loss av samhället. Men också liksom att jag inte riktigt fattar hur kunde de ändå liksom klara sig i grottan. Båda de två smälter ju på något sätt ihop med Kinnekulle eftersom de bor ju bokstavligt talat i Kinnekulle. Och de bodde ju ändå där, jag vill mena att det var 30 år, så att det, liksom på ett sätt så blev de ju ett med naturen om man säger så.